jag hade kommit till en fas i min träning då jag kände att jag hade blivit bra fysiskt tränad. Jag kände att jag började komma i form och jag kände mig, jag kunde fortfarande köra över de flesta liksom med ren fys. Och jag kände att jag hade svårt att pressa mig själv och jag hade svårt att komma vidare. Och då är det så här, då finns det två möjligheter. Antingen känner man att jag kan inte bli bättre, eller så får man söka ny hjälp som kan ta en till nästa steg. Och det var väl lite det jag gjorde. Jag sökte efter någon som kunde hjälpa mig att ta min fys till nästa nivå. Och då var det faktiskt en gammal judotränare till min syster. Jag skrev på Facebook om det var någon som kände någon. Och hon sa att en gammal elev till mig, då, Kalle Engström, har startat en, Omni 4. Då. Så ringde jag upp dem och så hade vi möte. Och sen, resten är historia som man säger. Yes, Kalle Engström. En av grundarna och delägarna i Omni 4. Som driver stället här på Sibyllegatan. Har jobbat tidigare med judo som tränare. Har jobbat med andra sporter också, mycket inom fysträning. Har en bakgrund från idrottshögskolan i Stockholm. Så att, det var det. Magnus kom faktiskt i kontakt med mig via min judotränare. För att Magnus syster hållit på med judo tidigare. Och var ganska duktig uppenbarligen i judo för många herrans år sedan. Då. Så att han kontaktade henne och undrade om hon visste någon som kunde göra en kravprofil åt honom på MMA. En kravprofil är då alltså, man definierar de fysiologiska kraven på en idrott. Så här stark måste du vara, så här snabb måste du vara, så här uthållig måste du vara, de här värdena måste du ha. Så får man en profil av det, och det har jag jobbat ganska mycket med. Så att på så sätt så blev man rekommenderad till mig. Problematiken och svaret var att det gick inte att göra en kravprofil på en dag riktigt. För att, eller det går att göra, men det är ett jobb som kräver väldigt mycket tid och väldigt mycket pengar. Så att, för att det är så komplext på olika stilar liksom. Så att, då sa jag till honom att nej, jag kan inte göra en kravprofil åt det, för det har inte jag tid med och du har inte råd med det. Men däremot så kan jag hjälpa dig med din fysik, och vi kan hjälpa dig med din träningsplanering och för att optimera din träning och sen på den vägen ner. Jag har en bakgrund som kampsportare inom sportjutsu. Jag har även hållit på med gymnastik som ung. Jag har testat ganska många olika kampsporter, men det har varit sportjutsu som jag har gjort en karriär i, så att säga. Det som är väldigt speciellt med Omni 4s träning för en MMA-atlet är att vi har samlat kompetenser från delvis vetenskapligt förankrade metoder med högskoleutbildning och det. Men sen också från sporter som har en längre tradition av fysisk skolning och atletisk träning. Där är det, MMA är en ganska ung sport och behöver komma ikapp lite grann gentemot de mer renodlade gamla sporterna. Och sen kan man tillägga att det är många idrotter i Sverige idag som fortfarande behöver verkligen, verkligen ta sin fysträning mer seriöst och inse behovet. Därför att det finns en stark tradition av teknikträning i Sverige. Och nu talar jag om väldigt många sporter. Men man försöker lösa alla problem genom mer teknikträning. Om någon servar dåligt i tennis, mer teknikträning. Och man tänker aldrig tanken att det kan bero på biomekaniska orsaker. Det kan vara så att rörligheten i axeln, den räcker inte till för att kunna utföra tekniken med korrekt liksom, rörelsebanor. Och det är där vi kommer in som tittar biomekaniskt på vad faktiskt som behövs och gör en kravanalys som är väldigt specifik för varje rörelse. Och det är ju det som gör också att vi kan hantera kunder från alla olika idrotter. Och vi har inga begränsningar egentligen och känner inte heller att vi behöver vara specialister på den idrotten som vi tränar folk inför. Vi ser till så att
folk blir atleter och får de förutsättningar i kroppen som de faktiskt behöver. Sen kommer deras tekniktränare ta ansvar för att de får bra teknik. Och det har vi fullt förtroende för, där finns det mycket kompetens i Sverige på tekniksidan. Jag kontaktade dem för, kan nog vara 1,5 år sedan ungefär. Ja, 1,5 år sedan tror jag. Och det har faktiskt otroligt stor skillnad måste jag säga. Det har tagit min fys till ytterligare nivå. Det roliga är att även som Kalle allt säger till mig, det finns mer att hämta liksom. Och det är det jag tycker är roligt. Jag gillar att jobba med tränare som känner liksom, hela tiden säger att jag inte är färdig. Och det är samma sak med Omar i fighting hela tiden liksom. Ja, efter det här då måste vi göra det här och det här och det här. Jag älskar liksom att utveckla mig hela tiden och bli bättre. Jag tror man ser många fighters som kommer till viss nivå och så bara, ja men bra, nu är jag här, nu behöver jag inte bli bättre. Och så börjar de dala istället för alla andra blir bättre. Och det är det, jag försöker hela tiden bli bättre liksom. Om ni fyra hjälper mig, alltså det största skillnaden är att förut blev jag väldigt ofta övertränad. Jag körde på för hårt helt enkelt. Jag körde så hårt jag kunde. De hjälper mig att periodisera upp träningen. Så jag har vissa hårda pass, vissa lättare pass, vissa hårdare dagar, vissa lättare dagar. De hjälper mig med att periodisera upp träningen också så att vi kör olika faser då, olika perioder med till exempel styrka, explosivitet, uthållighet, och de toppar mig inför varje match då. Det är där många MMA-fighters saknar, för MMA är så pass ny sport. De kör bara hela tiden 100% och så kommer en match liksom, och så tar de den och så kör de och så pressar de sig. Men oftast också, många fighters gör till exempel, men nu är det 6-8 veckor kvar till match, jag måste ut och springa, jag måste... Men om vi tar en landslagsåkare i skidor till exempel, det är inte så att han bara, fan det är OS om 8 veckor, jag kanske ska börja träna. Utan då är de i toppform redan. De har tränat, de har haft en nedbrytningssäsong där de liksom har tränat ner sig. Sen har de byggt upp sig så att de pikar just till match. Och det är det de hjälper mig mycket med. Så att det är så bra som möjligt när det väl gäller. Kom igen, nu är det bara 3, 4, 5, 6, bra. Rippa kraften nu. Om man, när Magnus kom till oss så hade han ju en enormt bra uthållighet. Han hade ju alltså en mjölksyratolerans som var väldigt bra. Och både en aerob och en anaerob kapacitet som var väldigt hög. Som många MMA-utövare har. Och det kan bli lite felaktigt ibland, för det blir på bekostnad av andra saker. Att allt man gör så tränar man uthållighet. Även om man tränar styrketräning så tränar man uthållighet. Det är cardio liksom i allting. Och problematiken var att han hade stagnerat under ett par års tid. Han kunde inte komma framåt, han blev inte starkare, han blev inte snabbare. Så att framförallt det vi har jobbat med är ju att bygga honom efter den långa kropp som han har. Han är en enormt lång mellanviktare. När man har en lång person på det sättet så kräver det en ganska stor maximal styrka för att kunna få ut och använda den här kroppen och de hävstängerna som man har att jobba med. Och man behöver ha en extremt bra motorisk kapacitet också för att vara så lång i en viktklass. Så att vi har jobbat väldigt mycket med maxstyrka och explosivitet. Så att det mesta vi har gjort med Magnus, som vi framförallt har byggt, är just maxstyrka och alltså komplex explosivitet. Om man tittar på hans händer och hans rörelsemönster idag jämfört med för 2 år sedan så är det natt och dag. Många upplever honom som väldigt explosiv idag. Och en lång kille som är explosiv är livsfarligt, fullständigt livsfarligt. Det är lättare för en kort och satt kille att bli explosiv. Men man måste jobba mera genomtänkt om man ska ha en kille med Magnus kroppsbyggnad så att säga. Och så rörligheten också. Och där är vi inte klara än alls. Utan det har vi jobbat med de sista månaderna. Och flexibiliteten ska bli extremt mycket bättre. Men vi har höjt honom på alla nivåer.
egentligen då. Men framförallt styrkemässigt, explosivitetsmässigt och koordinativt, motoriskt har han blivit extremt mycket bättre. Så att, och det har också mycket med upplägget att göra. Han tränar alldeles för mycket när han kom hit. Han var konstant övertränad. Idag tränar han mindre än vad han gjorde för 2 år sedan. Ganska mycket mindre, men har en mycket bättre fysik. Så att, det är väl kort vad vi har gjort på 2 år. Och han har utvecklats bra efter de förutsättningar han har, helt klart.